Tjena, jag tänkte bara kolla om du vill vara hos mig på fredag. Mina föräldrar är borta, så vi blir ensamma. Leon frågade om jag ville komma hem till honom imorgon. Och, alltså på kvällen. Och hans föräldrar ska liksom inte vara hemma. Okej. Och liksom, det känns som ett bra tillfälle liksom att, men typ ha sex. Fast, jag vet inte, tror han tänker så? Eller? Varför frågar du mig? Alltså, jag vet inte, jag tänkte bara liksom att, Vadå du tänkte? Ja, jag frågar Nadja, för hon är en perfekt att fråga eftersom alla rykten är så att hon ligger runt som en jävla slampa. Så hon är perfekt att fråga om att knulla. Men, va? Nej, absolut inte. Alltså, jag frågar ju dig för att du är min vän. Ja, eller hur? Men, alltså jag bryr mig inte om rykten om dig, det fattar du väl? Vad är det förresten? Jag skiter i det, jag pallar ändå inte prata om det nu.